Varmt välkomna ska ni vara alla som har kommit hit till det här seminariet som handlar om FNs konvention om kärnvapenförbud och om utredningen som Sveriges regering har låtit göra som presenterades för några veckor sedan av Lars-Erik Lundin. Nätverket, det här är, jag representerar Helena Wide. Jag är aktiv i Svenska Läkare mot Kärnvapen och i nätverket, ordförande i nätverket för kärnvapenupprustning. Och det är som har ordnat detta seminarium tillsammans med AB Stockholm. Nätverket består av cirka 15 olika organisationer med fredsinriktning som har olika arbetssätt och lite olika målinriktning. Men vi har en gemensam plattform och det är att vi vill arbeta för kärnvapenindrustning och för en värld utan kärnvapen. Nu ikväll, vi är väldigt glada att ikväll har ett spännande ämne och spännande talare. Och vi kommer få höra både först Lars-Erik Lundin som är regeringsutredare som sitter här och Beatrice Fien från Arken som har jobbat mycket med konventionen. Och sen har vi två riksdagspolitiker, det är Olle Thorell, socialdemokrat, och Kerstin Lundgren, centerpartist, som vill dela med sig lite av sina synpunkter. Så att jag tror att det blir en spännande kväll, det blir mycket möjligt till frågor och diskussion sen efteråt. Så nu lämnar jag över ordet till kvällens samtalsledare och det är Alice Hellström, ordförande i Svenska fredsforskningsföreningen. Varsågod. Varmt välkomna, vad roligt att se att det är fullsatt. Jag heter Agnes Hellström, jag är ordförande för Svenska Freds och är liksom många i det här rummet väldigt intresserad av kvällens ämne, och det är också många som har väntat på att få komma hit och höra slutsatser, tankar och medskick från den utredning som nu har presenterats. Vi sänder även via Facebook, så ni som ser oss där är också varmt välkomna till seminariet. Vi kommer, som Leonor sa, få höra samtliga röster här från våra eminenta deltagare i panelen. Lars-Erik Lundin kommer inleda med sina tankar och slutsatser från rapporten. Därefter kommer Beatrice Fien från ICAN att hålla sitt anförande, och därefter släpper vi in de politiska rösterna, de partipolitiska rösterna. Och självklart så kommer ni som publik också ha möjlighet att ställa frågor. I och med att vi är så många så kan ni redan nu börja klura på riktigt korta, koncisa frågor så att så många som möjligt kan få ordet ikväll. Och i övrigt så önskar jag oss alla en väldigt spännande, vi har max fram till klockan 20 på oss, så att upp till 2 timmar av spännande samtal och diskussion. Och med de orden så skulle jag vilja välkomna Lars-Erik Lundin. Välkommen. Ja, hej. Jag heter alltså Lars-Erik Lundin och jag är numera privatperson, ska jag säga. Det har varit lite dåligt. Jag ska gå ännu närmare till telefonen på så här mikrofon. Jag ska hela säga... bilden uppe på skärmen. Vad sa du? Hela bilden är inte uppe på skärmen. Jo, det är den. Jo, nej, den ska fylla hela skärmen. Nej. Vi får se om vi kan förstora det. Ja, nu börjar jag i alla fall. Och då säger jag så här, att jag heter Lars-Erik Lundin. Jag är här numera som privatperson. Och det är väldigt viktigt också för mig att säga att jag inte är här som SIPRI-representant, eller det är inte en SIPRI-studie, utan det här har jag gjort i personlig kapacitet inom regeringskansliet. Jag är väldigt stolt över att jag har fått integriteten från utrikesledningen att göra den här efter de bedömningar som jag själv har, efter det material som jag
samlat in efter att ha talat med ungefär kanske 200 personer vid det här laget innanför och utanför rikets gränser. Och det jag tänkte göra nu det är att försöka lägga upp en referensram som ska göra det enklare för er att göra era remissvar. Och remissförfarandet har ju börjat nu. Vi har organisationerna har tid på sig fram till den 26 april att komma in med remissvar. Och det går också bra att skicka in remissvaren utanför listan och den listan som är publicerad på regeringens hemsida. Och det är väldigt angeläget och jag hoppas att nettoeffekten av vårt så Beatrice, mitt och Olle och Kerstins bidrag idag blir att det finns mer intresse för kärnvapenfrågorna. För att det behöver vi verkligen ha. Jag kommer gå igenom relativt snabbt, översiktligt, dispositionen av de frågor som finns i utredningen och som anknyter till den huvudfråga som är ämnet för ikväll, nämligen frågan om undertecknande eller inte. Jag kommer först börja med de politiska utgångspunkterna som jag inte ifrågasätter, utan de är de som är givna mig av regeringen i form av direktiv och så vidare. Jag vet att det finns kritik mot direktiven och den kritiken ska givetvis framföras. Men vad jag kan redovisa det är då hur jag arbetar på grundval av de här utgångspunkterna. Och sist kommer jag tillbaka, sen kommer jag till en stegvis analys av frågan om undertecknande. Då går jag vidare och diskuterar några politiska, jag ska inte diskutera, jag ska bara presentera de frågor som sen regering och riksdag kommer att stå inför när det gäller hur man ser på frågan om undertecknande och ratifikation och samsyn i landet om de här frågorna. Det som är utgångspunkt är det som är politiskt centralt här när man läser vad utrikesministern och andra företrädare för regeringen har sagt, så är det naturligtvis också i den nationella säkerhetsstrategin, det breda säkerhetsbegreppet, som dock också inkluderar naturligtvis vårt försvar och våra militära samarbeten. Det inkluderar antagandet, det självklara antagandet att vi är inte och ska inte vara inblandade i kärnvapenrelaterade verksamheter. Vi inkluderar medvetenheten om att det här är ett område med mycket produkter och kunskaper för dubbel användning på olika nivåer. Det är också viktigt, det som också Beatrice har skrivit på Twitter, att det är Sverige som tolkar konventionen. Det är Sverige som har tolkningsföreträde hur vi vill att konventionen ska genomföras om den ratificeras i Sverige. Det är väldigt viktigt, säger också våra folkrättsjurister. Och jag personligen, efter ett 40 år ungefär i allmän tjänst, känner ett väldigt stort behov av att vara tydlig i mina slutsatser. En del säger övertydlig, en del säger negativ. Men jag tycker att det har varit väldigt viktigt med tanke på att jag har sett väldigt mycket utvärderingar genom åren som har underskattat de problem vi står inför på olika områden, både och också naturligtvis de möjligheter som finns i framtiden. De svenska positionerna. Då säger Margot Wallström på hösten i riksdagen 2017, så fokuserar hon på dödläget på nedrustningsområdet och att konkreta steg ska tas på vägen, kan tas på vägen mot det övergripande målet om en kärnvapenfri värld. Och jag kompletterar utredningen då med det här konstaterandet att målet en värld utan kärnvapen är globalt etablerat och att det bygger i huvudsak på övertygelsen om att den enda hållbara lösningen är att undvika, för att man ska kunna undvika de humanitära konsekvenserna av ett kärnvapenkrig, hur vi ska kunna undvika. Det här är ett citat ur utredningen. Så jag hoppas att vi är överens om att det är verkligen centralt. Jag håller med om att all kritik som krävs som kan ytterligare få fram det viktiga i det humanitära perspektiv skulle jag i princip välkomna. Jag har fått direktiv i tre omgångar. Det gäller nedrustningspolitiken, det gäller våra säkerhets- och försvarspolitiska samarbeten och det gäller hur konventionen kan genomföras i Sverige. När jag då går igenom det här, och jag ska försöka göra det på ett något annat sätt än jag gjorde under min presentation i samband med överlämnande,
så att man just anpassar sig till din fråga om undertecknande. Så först gå igenom, vad har den politiska ledningen sagt om undertecknande frågan? Vad finns det för skäl att gå in i det här projektet överhuvudtaget? Det andra är då de ingångsvärden i förhandlingarna som Sverige hade, framförallt i en röstförklaring som lades fram när Sverige beslutade att man skulle gå med i förhandlingarna. Hur ser genomförandet i Sverige ut? Kan fördraget förbättras? Och hur får ett undertecknad ratifikation, vad får det för effekter på våra utrikes- och säkerhetspolitiska relationer? Där vill jag säga att utrikesministern i en interpellationsdebatt i riksdagen sa att jag där har rätt fria händer att bredda perspektivet för att få en helhetssyn, säkerhetspolitisk och annan helhetssyn på det hela. Underteckna konventionen. Utgångspunkten politiskt har varit, och det kan man se i de anföranden som har gjorts av regeringen, humanitära perspektivet. Det finns en stark opinion för det här i Sverige, att avskräckningspolitiken leder fel, både när det gäller man moderniserar i största allmänhet, men framförallt, och det har jag lärt mig en del av Rolf Ekéus, men kanske inte tillräckligt, men alltså att detta att man nu planerar för att använda kärnvapen i avskräckningens namn, alltså mindre kärnvapen. Och sen att det är oacceptabelt med påtryckningar mot Sverige och mot andra länder. Och att det finns ett behov att markera mot kärnvapenstaterna därför att man inte har respekterat åtagandena i NPT. Svenska ingångsvärden i förhandlingarna. Röstförklaring 2016, när man börjar. Man beslutar om att det ska vara med. Då säger man tre saker. NPT måste stärkas. Vi måste ha många statsparter i den här konventionen. Vad är NPT för någonting? Det är icke-spridningsfördraget. Förlåt, det är jättebra att du säger det. Det är det som är det som vi har just nu. Jag återkommer till det alldeles strax. Och det måste bli en effektiv nedrustning av detta. För vi har inget att förlora. Ingen tid att förlora. Och det första markeringen från svensk sida, att man vill stärka NPT, man säger då, och det är skillnad där med Österrike till exempel, som säger att det finns ett rättsligt tomrum när man lanserar humanitarian pledge, så säger man så att Österrike säger att det finns ett rättsligt tomrum, men det säger man inte från svensk sida, utan man säger att NPT är det vi har. Och vi måste stärka det, och länken till det är det nya fördraget. Och anledningen ser ni på den här kartan. Det finns bara 5 stater i världen som inte har anslutit sig till NPT. Våra 5 av kärnvapenmakterna är med och har åtagit sig, juridiskt förpliktigat sig, bedriva kärnvapennedrustning i god anda. Det andra som Sverige sa, som också är inte så himla lätt att uppfylla naturligtvis, det är att det skulle vara en inklusiv approach, att väststaterna skulle vara med, kärnvapenstaterna skulle om möjligt vara med. Och det tredje, och då är det klart att när vi ser på kartan som den ser ut nu, och jag ber om ursäkt här till ICAN, för att jag tror inte, det här är inte från ICAN, men ni har säkert bättre kartor, men det här är den sista jag hittar. Det saknas alltså 2 stater, El Salvador och Sant Lucia, på den här bilden. Men här ser ni i stort sett hur det ser ut nu. Och när ni jämför med NPT så är det en stor skillnad. Och därför det visar då vikten att hålla fast länken till NPT. Det är de som har signerat. Förlåt, de gula är de som har signerat, de gröna är de som har ratificerat, alltså godkänt juridiskt. Så vi har en bit kvar där. Och när det gäller effektiv nedrustning så vill man då, som utrikesministern har sagt i riksdagen, man vill se konventionen som ett praktiskt redskap. Det är väldigt viktigt, har hon betonat till flera. Det får inte bara vara en deklaration, så att säga. Det är viktigt nog att de har det som opinionsbildande verktyg och normbildande verktyg, men det måste därutöver också kunna fungera som ett verktyg. Vi måste undvika splittringen som vi har nu och tystnaden om konventionen i FN, säkerhetsråd, i IAEA, inom EU
och givetvis inför MP-tur 2020 där vi riskerar en situation där man helt enkelt inte kommer överens om hur man ska tala om konventionen och därmed riskerar att inte få en dialog om nedrustning. När det gäller de svenska tolkningarna, som jag sa inledningsvis att Sverige är tolkningsföreträde, så finns minst en person här, Christer Ahlström, som har haft ansvar för en stor del av den tillämpningen i Sverige som generaldirektör för ISP, Inspektionen för strategiska produkter. Han har då och andra sagt till mig att Sverige har speciella tolkningar av förbuden här som är hårdare, mer krävande än vad man har i till exempel Irland och Österrike, där man har kunnat nöja sig med en lindrigare definition. Och det har ställt till problem för oss. Och då ska jag säga att det var en debatt här i nätverket i mars 2017 som ni fortfarande kan se på YouTube. Där Hans Blix, Eva Walder och Henrik Salander, inte Hans här, alla varnade för att göra fördraget för komplicerat på de här områdena. Säkert Eva nämnde, tror jag, assistfrågan som är ett problem. Gör man det väldigt komplicerat där så riskerar man att inte få med länder. Sen har vi ett problem med utträdesklausulen som jag inte ska gå in på nu. Men som antagligen, tror jag, håller en del av länderna i Mellanöstern borta. Därför att de har svårt att binda sig för en så hård utträdesklausul som finns i fördraget. Kan fördraget förbättras? Absolut. Jag är uppfostrad av Inga Thorsson som sa att man ska tala om den önskade framtiden. Inte vad man tror möjligen ska hända. Man måste vilja någonting. Och därför tror jag att där är vi överens, de flesta av oss. Frågan är då, var står Sverige? Står vi innanför eller utanför konventionen? Och det kommer vi ha en debatt om säkert. Men fördraget kan förbättras och det finns redan krav från civilsamhället att till exempel länderna borde gå med allihopa i tilläggsprotokoll som har utarbetats delvis som resultat av Rolf Ekéus arbete i samband med Irakkrisen redan under 90-talet. Behovet av tilläggsprotokollet var då uppenbart. Jag ska inte gå in i detaljer nu, utan bara säga att jag har föreslagit förbättringar på fyra områden som har att göra just med NPT, som har att göra med det problemet att våra grannar här i Europa som är med i NATO behöver tid att ställa om från sitt beroende av NATO till något annat. Man ger alltså tid i fördraget för kärnvapennedrustning. Det finns gott om tid för det. Det kan man göra innanför eller utanför fördraget. Inser man alla tar tid. Men det ges inte tid för omställning av de länder som är beroende av det här just nu. Och då talar vi om balter, norrmän, danskar och alltså alla våra vänner, närmaste vänner. Och sen har vi frågan om att vara tydlig och att ha bra kontroll. Ja, och jag ska inte säga mer än att det har då enligt min bedömning och i de samtal jag har haft många samtal om detta både innanför och utanför landets gränser. Det har en väldigt stor betydelse för synen på Sverige, hur vi kalibrerar oss i våra budskap till våra grannar på den här punkten. Om vi minst visar föga förståelse för deras, som de uppfattar deras säkerhetspolitiska problem, så slår det tillbaka mot oss, tror jag. Jag inser att det finns olika uppfattningar i olika länder, till exempel i Finland finns olika uppfattningar, men jag har då talat med de officiella företrädarna och där finns det ganska starka synpunkter på detta. Sen har jag talat om vad det här betyder för de säkerhets- och försvarspolitiska samarbetena som då är ett brett förankrat mål i riksdagen, och det enda jag konstaterar det är att vill Sverige göra mer än man har gjort tidigare, så är det svårt i ett läge då, om vi då har problem med relationerna till våra grannar. Där finns det en skillnad också mellan Österrike och Irland som inte har några ambitioner att utveckla sitt samarbete med NATO. Sen är frågan, hur är det när man undertecknar, vilket inflytande och vilka krav ställs det på dig då?
Vad är det man binder sig för när man undertecknar? Det är sådana saker som måste utredas om man kommer till det politiska ställningstagandet att man vill göra det. Är det möjligt att ratificera? Finns det en majoritet i riksdagen? Nästa fråga. Och den tredje frågan är den som ställdes av Anders Lindberg här från Aftonbladet i en annan debatt, nämligen NATO-debatten. Där han sa att vi ratificerar, vi går ju inte in i NATO med mindre än att vi har en samsyn i den svenska riksdagen som går utöver den enkla majoriteten. Och det resonemanget får man ju gå tillbaka i det här sammanhanget, att det kommer att vändas in i den här diskussionen och så vidare, så att folk kommer att säga nej, vi går inte in för att vi har inte samsyn i den svenska riksdagen. Så, men det ligger på politikernas bord, och därmed slutar jag. Då stänger jag ner den här. Ja. Stort tack. Jag kommer att ställa fler frågor till alla, men jag tänker att jag släpper på era inledningar först. Så då skulle jag vilja att du, Beatrice, har vid. Ja, funkar här. Så vill jag tacka väldigt mycket till Lars-Erik för genomgången av rapporten. Vi har givetvis läst den väldigt noggrant. Alla 236 000 ord. Och som många av er kanske vet så har både ICAN och våra svenska partnerorganisationer riktat kritik mot rapporten. Och jag tänkte bara gå igenom lite först lite mer bredare kritik på liksom, grundprincipen bakom rapporten och sen några detaljer. Först så tycker vi att den säkerhetspolitiska analysen är för snäll och utgår faktiskt inte från Sveriges nationella säkerhetsstrategi. Jag skulle vilja citera här i den svenska säkerhetsstrategin. Sveriges politik för nedrustning och icke-spridning utgör en integrerad del av vår säkerhetspolitik och har tydlig relevans för såväl regional som global säkerhet. Ett särskilt oroväckande inslag i den försämrade säkerhetspolitiska bilden är en mer framträdande roll som kärnvapen är på väg att återfå även i norra Europa. De förödande skadeverkningarna på människor och miljö som användning av kärnvapen skulle medföra ger anledning till ett fortsatt svenskt engagemang i denna fråga. Det är ett tydligt säkerhetspolitiskt intresse för oss att det dödläge som länge präglat det multilaterala samarbetet för kärnvapennedrustning kan hävas. Så svensk säkerhetspolitisk strategi uttalar tydligt att de humanitära konsekvenserna och miljökonsekvenserna för eventuellt användande är relevant för Sverige. Men ändå nämns detta knappt i den 230 sidor långa rapporten. Vad som jämför sig konsekvenserna för svensk export och svensk industri får nästan ett helt eget kapitel. Konsekvenserna för människor, för svenska folket och miljö nämns knappt. Så detta borde ha varit utgångspunkten i rapporten. Men istället så riskerar rapporten till att legitimera kärnvapen eftersom att den antar till exempel att kärnvapen bidrar till sammanhållning i NATO och även sammanhållning i Europa, något som inte vi håller med om. Och vi också tror att det är faktiskt naivt att i dagens läge inte ens fokusera på de ökade riskerna för kärnvapenanvändning. Inte bara har vi en ny kapprustning just nu och vi ser hotfulla, auktoritära, icke-demokratiska, oberäkneliga ledare av de största kärnvapennationerna. Vi ser också en ny militär utveckling där artificiell intelligens och cyberattacker riskerar att snabbt kunna sätta avskräckningsstrategier helt ur spel. Så oavsett om du köper avskräckning eller inte så kanske det inte ens är relevant om några år. Vi ser fler kärnvapenstater än någonsin. Och forskare fortsätter upprepa att just nu är risken för kärnvapenanvändare högre än någonsin. Det här är inte på låtsas. De här vapnen är på riktigt. Och om vi behåller kärnvapen för alltid så kommer de att användas. Och den här rapporten tar inte ens det eventuella användandet av kärnvapen på allvar. Det diskuteras inte. Och det är en otroligt stor säkerhetsrisk för Sverige. Så det är ett av de fundamentala problemen vi har med den här rapporten och som vi vill framföra. Och mer detaljer så tycker vi att mycket av kritiken mot avtalet egentligen inte är så mycket kritik mot avtalet utan mot internationell rätt och avtal i allmänhet. Och det är oroväckande. Och jag vill bara poängtera hur viktigt det är att Sverige inte förmedlar och sprider en sån bild av internationella avtal just nu. När det kommer till tolkningsfrågan om hur man tolkar avtal
så tycker vi att vi missas den rätt Sverige själv har att tolka ratificering. Framförallt när det kommer till förbud mot assistans eller hur man definierar kärnvapen. Och vi missar också hur praxis har använts i internationell rätt och i just de här frågorna. Det ges mer utrymme till tolkningar gjorda av bloggposter från ICAN under förhandlingarna till exempel. Eller från stater som inte ens deltog i förhandlingarna. Än vad internationell praxis eller stater som faktiskt skriver på förbudet har gjort. Och när de två grejerna pratas, till exempel pratas det lite oseriöst att den här tolkningen är alldeles för smal så vi ska inte skriva på förbudet. Den andra tolkningen är för bred så vi ska inte skriva på förbudet. Oavsett vilken tolkning som görs så är slutsatsen samtidigt att Sverige inte ska gå med. Sen finns det flera jämförelser med NPT som vi tycker är ogrundade och ointressant. Till exempel utträdesklausulen som vi pratade om förut. Först så vill jag bara reservera mig mot att Sverige borde argumentera att det ska vara lättare att dra sig ur ett sånt här avtal. Att det ska vara lättare för stater i Mellanöstern till exempel att dra sig ur det här avtalet. Det är oroväckande. Men utträdesklausuler är inte tagna bara ur det. De är baserade på hur andra avtal ser ut. Vi har liknande språk i NPT, i kemiska vapenkonventionen, i biologiska vapenkonventionen och andra avtal. Det är standard för hur avtal som förbjuder vapen. Vi hittar inte bara på sånt här, utan de använder sig av samma typ av språk. Och utträden från avtal styrs också av Wienkonventionen, som reglerar av hur vi ser avtal. Och en av de absolut allvarligaste missuppfattningarna om det här förbudet är att den har, att verifikationen är svag. Det är inte rätt. Och jag vill bara poängtera igen, det är inte rätt. Den har exakt samma verifieringskrav som NPT. NPT kräver att stater gör ett avtal med IAEA, Comprehensive Safeguard Agreement, vilket inte går på med svenska, men det kanske fattar. Och att det finns möjlighet att ha stärkare som additional protocol. Så i NPT så är alla stater juridiskt bundna till att ha det, åtminstone den här basen, Comprehensive Safeguard Agreement. I det här förbudet gäller exakt samma. Det man har under NPT måste man ha i förbudet också. Det är inte lägre. Så när folk säger det så är det fel. Så bara som en avslutning, för att inte gå på så himla igen. Så ser vi en otroligt oroväckande utveckling just nu. Faran för kärnvapenanvändande är högre än på länge. Och vi ser en ökad risk bara den här senaste veckan medan USA och Ryssland dras ur INF-debattfallet. Och kritiken om tolkningar, detaljer och de vinklade perspektiven på avtalet är egentligen bara svepskäl. Det är exakt samma kritik som kärnvapenstaterna framför. Och handlar egentligen inte alltid så mycket om, från deras perspektiv, om själva avtalet. USA har inte tyckt om det här avtalet, om assistans har varit definierat annorlunda. De som inte vill gå med i avtalet har inte sagt ja varför verifikationen har sett annorlunda. Utan de vill inte förbjuda kärnvapen. Så det är det som vi ser. Att den här kritiken kan användas för att så misstro till avtalet och till internationella avtal och tro på det multilaterala systemet i helhet. De frågeställningar som verkar osäkra i den här rapporten, det finns svar på. Vi har en rapport. Den är här. Det skulle sitta ner, sa jag. I skuggan av makten av några svenska partner som är ny på FF och SLMK som ni kan läsa, som går igenom de här frågorna. Det finns svar på de här frågorna och vi tycker att politikerna ska lyssna på det här. Så vad som är verkligen viktigt tycker jag är att vi är ärliga med vad den här rapporten insinuerar. Till exempel så syns det här tydligt i diskussionen om utträde. Det står att Sverige bör ha handlingsfriheten i framtiden att kunna delta i användande av massförstörelsevapen i ett värsta fall scenario. Står det där? Jag har ett svar. Jättelångt citat. Statspartner hamnar också i en potentiellt besvärlig situation om frågan om frånträde uppstår. Avtalet kommer med största sannolikhet att träda i kraft långt innan kärnvapenmakterna är partner till produktionen och innan en kärnvapennedrustning inleds. De som är utsatta för hot är förhindrade från att frånträda konventionen om de redan befinner sig i en väpnad konflikt och kan därför se sig tvingade att frånträda långt tidigare. Frånträdesklausulen får därmed ett potentiellt krishöjande effekt i ett tidigt skede av en upptrappning.
I ett senare, ännu mer upptrappat läge kan ett, i ett värsta fallscenario Sverige försättas i en mycket besvärlig situation som minskar Sveriges säkerhetspolitiska handlingsfrihet. Det indikerar att Sverige behöver ha handlingsfrihet att utöva de förbjudna agerande i avtalet. Så det är där verkligen vi tycker att problemet ligger. Det handlar inte om de här detaljerna i avtalet, men det handlar om, är Sverige för eller emot kärnvapen? Det vore ett bakslag för internationell nedrustning. Om Sverige går ut och säger att vi inte kan gå med i förbudet för att vi vill ha handlingsfrihet att antingen delta i kärnvapenoperationer eller begära i framtiden att kärnvapen används för att skydda oss. Och ska vi, i det här säkerhetspolitiska läget just nu, gå ut och elda på Ryssland och USAs upprustningskris och öka massförstörelsevapens värde, något som faktiskt kan sätta Sverige i ett ökat utsatt och riskabelt läge. Ett svenskt nej till förbudet kan tolkas som att länder utan kärnvapen bör nu se över sitt nej till kärnvapen. För de här svepskälen i rapporten kommer inte köpas internationellt. Man kommer syna den luften. Folk förstår vad frågan egentligen handlar om. Och kommer dra slutsatsen att Sverige inte längre är emot kärnvapen. Och det här är vad vi tycker att svenska folket behöver veta. Och behöver diskutera. För att 8 av 10 svenskar är för att kärnvapen Sverige skulle få förbudet. Så tack! Beatrice, nu kommer jag släppa in våra partipolitiska representanter. Jag börjar med Olle Thorell från Socialdemokraterna och ledamot i utrikesutskottet. Tack så mycket. Jag undrar om det är okej att jag sitter kvar här. Jag tänker fatta mig kort. Jag ställer mig upp sen så kan ni se hur jag ser ut. Men jag ska börja med att säga att jag och Socialdemokraterna är emot kärnvapen, om det fanns någon tvekan på detta. Det är givetvis så att alla tänkande människor, tycker jag, är emot kärnvapen. Både innehav, användning och utveckling och så vidare. Men jag ska börja också med att säga att jag kommer att göra den här publiken besviken. Med att säga att jag kommer inte här idag att berätta eller avslöja vad regeringen kommer att fatta för beslut här om 3 månader. För det är ju så att Lars-Eriks utredning har tagits emot 18 januari. Och nu är det 3 månaders remisstid. Och jag tänker inte föregripa den genom att säga dels för att jag inte vet vad beslutet kommer att bli. Och jag vet inte heller hur det kommer att formuleras, så jag kommer inte att säga någonting om det, men jag kan ju säga några generella saker om vad vi socialdemokrater tycker om kärnvapennedrustning. Jag tillsammans med Kerstin är aktiva i nätverk i riksdagen som under många år arbetat för kärnvapennedrustning, och jag har varit med sedan den tiden då vi arbetade för ett klustervapenförbud, och där var mycket man kunde känna igen i debatten då. Omkring att alla måste vara med vid det här förbudet och det är ingen mening att Sverige går med om inte och så vidare. Det här är ju, kärnvapen är ju ett annat slags kreatur, men debatten känner man igen i mycket. Och när vi nu ska gå in i det här beslutsfattandet så vill jag att ni kommer ihåg några saker. Att Sverige var, när vi tog över regeringsmakten 2014, ett av de allra första besluten vi tog då var att Sverige ställer sig bakom det här humanitära initiativet som jobbades fram för några år sedan. Jag träffade Beatrice i Genève, ja det är många år sedan nu, när det var alldeles nytt där humanitära initiativet. Och det blev ju ett steg framåt när vår regering tillträdde. Vi är också ett av de 122 länder som ställde sig bakom det framförhandlade avtalet. Nu är frågan om vi ska skriva under det här, ratificera det och göra det till svensk lag. Och därför har vi bett Lars-Erik göra en utredning. Den har nu kommit. Diskussion pågår. Och som sagt så kommer inte jag att avslöja, eller jag kan inte avslöja. Det är inte så att jag sitter på svaret här, utan det är ju ett samtal som pågår i regeringen, i partiet, i
mellan partier. Och det är en verklighet vi har att förhålla oss till i riksdagen, är att idag så finns det inget, ingen majoritet. Jag säger tala om samsyn. Ja, det är inte nära en knapp majoritet ens, utan det är en majoritet emot att skriva och ratificera det här avtalet. Och det är någonting man måste förhålla sig till också. Men jag är här idag som socialdemokratisk riksdagsledamot, och jag vet ju vad vi socialdemokrater tycker. Vi har ett kongressbeslut, och så funkar vi sossar att vi följer våra kongressbeslut så långt vi bara kan. Ända in i kaklet. Och vi har ett kongressbeslut som säger att jag lät citera bara så att ni har vad vi har sagt för någonting. Efter år av stagnerande arbete för kärnvapennedrustning driver Sverige nu frågan om ett förbud mot kärnvapen. Som ett led i arbetet med att förbjuda kärnvapen globalt måste alla åtgärder övervägas. Såväl lagstiftning som kärnvapenfria zoner kan bli aktuella som ett sätt att implementera ett globalt kärnvapenförbud. Vårt mål är en kärnvapenfri värld. Slutcitat. Det är vårt kongressbeslut. Det finns ingen oenighet inom Socialdemokraterna om detta. Det här tycker vi. Det här är det vi står för. Sen är frågan, hur ska vi nu agera för att uppnå det här målet? Är det det här, den här konventionen med den här lydelsen i det här skedet som nu är det bästa sättet att gå vidare? Det här håller vi på att kontemplera. Och det kommer vi fortsätta göra några månader till. Så jag ser fram emot vidare diskussioner på ABF när vi har någonting mer konkret att komma med. Tack så mycket. Tack Olle. Då släpper jag in Kerstin Lundgren från Centerpartiet och också ledamot i utrikesutskottet. Tack för... Just det, man skulle slå igång den också. Tack för det. Och tack för inbjudan. Ja, jag tycker att det är spännande med Lars-Erik Lundins utredning. Jag funderar på vad vi hade gjort om vi hade haft den innan vi röstade i juli 2017. Men nu kommer den efter det att vi hade den omröstningen. Från vår sida, och det vet ni, vi har sagt att svensk säkerhet går först. Och det är det som vi i första hand siktar på. Att bygga en tydlighet i vår säkerhetspolitik. Och vi ser ju och har kritiserat att svensk säkerhetspolitik idag lämnar en hel del övrigt att önska. Att vi har en otydlighet om hur vi förhåller oss. Apropå det här citatet som Beatrice använde, så har det ju hetat att vi ska kunna ha en säkerhetspolitisk valfrihet och kunna välja i olika lägen olika lösningar. Och det är ju en del av det som vi har sagt att vi har kritiserat. Ni vet att den nationella säkerhetsstrategin, den är regeringens, den dåvarande regeringens. Det är ingenting som är beslutat i riksdagen, det är ingenting som vi har ställt oss bakom. Utan det är Miljöpartiet och Socialdemokraterna som tog den säkerhetsstrategin. Nu pågår just nu en försvarsberedning som också håller på att jobba med en säkerhetspolitisk del i försvarsberedningen. Och den kommer att vara klar i maj. Alltså efter det att den här remisstiden går ut. Det är naturligtvis någonting som också där vi tar fasta på de frågorna. Vi befinner oss i det geopolitiska läget som vi har. Våra grannar ser ut som de gör. Verkligheten i norr, i Arktis och så vidare, det är någonting som vi måste förhålla oss till. Vi ser ju naturligtvis och menar allvar när vi säger att vi bygger säkerhet tillsammans med andra. Och vi menar allvar när vi också uttalade vår solidaritetsklausul 2009. Och som vi har hållit fast vid, det var försvarspolitiska beslutet 2009. Och det innebär ju att om olyckan skulle vara framme så är vi beredda att bistå våra grannar. Och vi förväntar oss att de gör detsamma. Vi har också då, mot den bakgrunden, dubbla solidaritetsklausuler kan man säga. Dels den unika svenska, men vi har också den gemensamma i EU.
Och EU arbetar ju nu på att försöka utveckla sin säkerhetsprofil och bygga så att säga för att klara också en större åtagande själva. Det finns många olika initiativ i den här delen och en del som måste diskuteras framåt. Vi har fördjupade samarbetet i Norden och då tänker jag inte bara försvarspolitiskt med Finland utan vi har också den gemensamma i större nordisk perspektiv som vi naturligtvis ser som viktigt. Men med det sagt så är vi också ett parti som har ställt oss bakom ambitionen och målet en kärnvapenfri värld. Vägen dit har ju vi sett framförallt då att arbeta i de strukturer som finns. Vi är ju också positiva till multilateralt arbete och en multilateral modell för vårt samarbete globalt. Och det som vi har mest multilateralt när det gäller kärnvapennedrustning och icke-spridning är ju NPT och det är provstoppsavtalet som vi har försökt, eller som vi tycker är viktigt att man jobbar för att hålla i och så vidare. Och att det är NPT-systemet som skakade rejält vid senaste översynen och som jag personligen ska säga är rätt bekymrad över hur det kommer att klara sig 2020. Vid den översynskonferens som väntar nästa år. För det är klart att de signaler jag har hört i alla fall tar väl inte för att det ska gå lättare 2020 än vad det gjorde 2015. Och där har det ju strötts en hel del salt i såren. Också till följd av den diskussion som har varit kopplad till kärnvapenförbudsfrågan. Jag hoppas att vi inte får se en ökad splittring i rummet utan att vi kan åtminstone försöka hålla ihop och säkra NPT. Utan det så går vi ännu mer i fel riktning. NPT har ju då de här olika benen att man ska få använda kärnenergi för fredliga syften och att man också det som man säger, acceptansen i att vissa länder har kärnvapen. Och det är ju det som är grunden i FN-systemet med säkerhetsrådet och T5. Och det, den bilden är som sagt någonting som ändå vi måste förhålla oss till. Och försöka och hoppas att vi kan klara. Även om det nu senast jag håller med om INF-besluten som har tagits talar ju också för att vi behöver att få en ännu större uppförsbacke. Och jag skulle önska att vi hade fokuserat arbetet på att försöka bygga broar istället för att bygga murar. Bygga broar mellan länder i olika strukturer för att på något sätt stärka eller åtminstone hålla i NPT-systemet. Jag är rädd för att nu bygger vi en egen liten ö. Där de goda finns. Och så sen så kan man stå och peka fingret mot varandra. Och det leder inte framåt. Och det är några av skälen som gör att vi också har sett att förbudsavtalet är inte vägen framåt. Det är snarare så att det riskerar att öka. Det ökar otydligheten om våra val. Det ökar riskerna för, kan öka riskerna för våra grannar. Det försvårar våra samarbeten där vi behöver samarbeta geopolitiskt för vår säkerhet. Och där vi bygger säkerhet tillsammans med andra. Så vår utgångspunkt, och vi kommer naturligtvis att läsa alla remissinstanser, precis som jag läst också de 236 sidorna. Och en del andra utredningar som har kommit före Lars-Erik, jag har ju sett några utredningar som har rört våra säkerhetspolitiska samarbeten och våra försvarspolitiska samarbeten rörde NATO inte minst. Vi har både Bertelmans utredning och vi har Gringius utredning. Det var två utredningar som lades i en byrålåda på UD och som aldrig gick ut till brett samtal och bred remiss, vilket vi beklagar. För vi är ett parti som då har tagit ställning för att vi vill söka medlemskap i NATO. Och att vi tycker att det är en viktig del för att reda ut de frågetecken som finns geopolitiskt i vårt grannskap om vad vi står
Och det handlar om solidaritet, tycker vi, med våra grannar. Solidaritet med de mest utsatta i grannskapet, de baltiska staterna. Så vi har tagit ställning för att inte Sverige ska, dock inte stämma beslut. För vi har inte haft en stämma sedan på. Det kanske kommer vi i höst på vår stämma. Men inget stämmobeslut, men vi har ett ställningstagande att inte Sverige ska tillträda eller ratificera. Vi får se hur utvecklingen ser ut framåt. Om den förbättras, förstärks så att vi, flera länder kan finnas med, så är det möjligt att man kan titta på det igen post 2020 och så vidare. Men i det här fallet så säger vi tagit tydlig ställning att vi inte tillträder. Vi anser att Sverige ska tillträda. Kommer inte att rösta med den ratifikationen i riksdagen. Tack så mycket. Jag tänkte att vi kan börja med en kort följdfråga till dig, Kerstin. Just Centerpartiet har ju från att ha varit ganska pådrivande kring kärnvapenfria zoner som initiativ till att skapa en konvention. Du motionerade i riksdagen till exempel 2014 om att Sverige borde gå vidare och arbeta för en konvention om ett förbud mot kärnvapen, och sen har er uppfattning förändrats. Har du lust att berätta kort vad som har lett till den förändringen i hur ni resonerar? Jag kan ju säga det att vi tillhör det partiet, och det kan Olle kanske var med på det utrikesutskottsmötet när vi fick en föredragning om processen som skulle börja när det gäller förbudskonventionen. Och vi var ett av de få partierna då vid sidan om regeringen som sa det är rätt att man prövar och går in och testa om det går att komma fram. Men vi var också tydliga med att vi kommer inte att ställa upp om det blir en selektiv massa som deltar. Om det blir en någonting som hotar NPT-systemet, vilket vi tycker att det här fördrag, eller den här konventionen undergräver NPT-modellen. Och vi var också tydliga med att plakatpolitik vill vi inte se. Och då sades det till oss i utrikesutskottet av de som då föredrog det hela, säger inga namn. Men bilden var att en sån här process den kommer att ta tid. För det är klart att vi vet att om man ska nå fram och man ska vara med många olika perspektiv och viljor så kommer processen att ta tid. Så det här var inget snabbspår fram till en ny konvention. Och då sa vi, ja men okej, gå in och pröva och testa systemet. Och vi var glada också att Holland var med. Och tyckte att det var intressant, även om vi läste de olika röstförklaringarna som gjordes från olika länder när man sa om man skulle vara med eller inte med. För det fanns ju i flera fall även om man inte gick in och var med och förhandlade. Men när vi sedan såg den snabbspår som blev och såg resultatet och hur många av våra vänner som fanns närvarande och också att Holland valde att kliva av i sista svängen. Då drog vi slutsatsen också av det. Att det här är inte den väg framåt som vi vill se. För det måste ju vara ett redskap verkligen som leder till nedrustning och inte bara en protestkonvention. För protestkonventionen kan man ju tycka är bra. Men det är inte den svenska hållningen. Vi är ju ganska duktiga på att vilja hålla i och leva upp till de åtaganden som vi tar på oss. Har du lust att bara utveckla lite vad som innebär med protestkonvention? Vad betyder det? Ja, konkret. Ja, protestkonvention. Jag tycker att det ligger mycket i det som också framgick tidigare. Det är ett antal länder som befinner sig i helt andra geopolitiska lägen. Som inte har de här typen av samarbeten. Man har inte tagit hänsyn till en lång rad frågor när det gäller uppföljningsbarhet. När det gäller kopplingar till NPT då, som är faktiskt grunderna för hela NPT-systemet, att det är de här tre benen och att man på det sättet någonstans har den bilden med. Du har inte heller fått, när man diskuterar den här anslutningen till IAEA, ja, men det är ju inte säkert att IAEA har en styrelse, det är ingenting som är självklart att man säger att det är okej från IAEA att vara uppföljningsorgan till exempel.
ekonomi, process. Det finns många saker runt omkring det hela som jag ser som ett resultat av en text som ganska snabbt eller inte gick på djupet, inte hade ambitionen att försöka skapa klarhet, utan snarare var en markör och markera som en protest mot att nedrustningsarbetet går så trögt. Och det tycker jag, det finns i och sig skäl att ha protester för att nedrustningsarbetet går trögt eller att gå i fel riktning. För det gör det ju och har det gjort. Men protester tycker jag inte är någonting som vi ska ratificera i riksdagen, utan det måste vara mer hållbart. Och vi hade ett ingående prövning när vi på den tiden för NPT och de slutsatser som man gjorde då. Nu har vi ett underlag, vi får se vad regeringen kommer att komma fram med. Men precis som Olle säger så finns det i dagsläget inte en majoritet i riksdagen för ratificering. Sen kan ju det ändras, vi vet ju att partier ändrar sig. Men jag är inte säker på att det kommer att ske i det här skedet. Okej, tack. Någon som vill kommentera på det så får ni gärna liksom räcka upp händerna när ni, om ni har... Ja, bara två. Ska jag börja med Lars-Erik? Du kan få kommentera först. Det som var det enskilt mest oroande under mina intervjuer och när jag letade material, det var splittringen bland nedrustningsvännerna. Och tystnaden, precis som Kerstin just nämnde, när jag talar med IAEAs ledning, när jag talar med provstoppsorganets ledning, när jag talar med folk i Bryssel inom EU, så fick jag alltid samma svar, att vi har inte mandat att diskutera de här frågorna med dig, för att vår styrelse i IAEA har inte godkänt det, och så vidare och så vidare. Det är inte konventionsvännernas fel. Utan det beror på den här motsättningen och att man nu absolut inte vill ha någon, man använder det här, Hans Corell får hjälpa mig med begreppet där, men jag tror det heter persistent objector. Alltså att man utnyttjar varje tillfälle att säga emot för att det inte ska bildas någon sedvarare. Och det har lett till en fullkomligt omöjlig situation nu inför NPT:s översynskonferens 2020. Och jag är väldigt bekymrad också när man reser till USA, vilket jag fick göra. Och träffa folk från olika vänner då till det här Global Zero, det som följde på Obamas pragtal. Hur få av dem som är engagerade i det här projektet? Det finns bara någon enstaka, utan det finns då en diskussion mellan de som förordat steg för steg. Jag tycker att det är det enskilt besvärligaste. Alltså, de som är vänner och för nedrustning är inte... samla krafterna och kommer tillsammans på något sätt just nu. För det kan ju bara gynna motståndarna till nedrustning. Jag stannar där för en gång. Vänner för nedrustning, det känns ju som det är något som enar oss alla i mer eller mindre. När du pratar om vänner för nedrustning, vilka är det du syftar på då? Ja, jag tycker mig har begripit det efter de 40 år som har varit på. Alva Myrdal skrev en gång en bok om spelet om nedrustningen där de ganska effektivt avslöjar vilka som är för och emot nedrustning. Alltså det finns många som använder nedrustning som ett spel för att motivera upprustning. Och det är ju inte vårt syfte, och det finns många som är oroliga för att det går i den. Jag nämnde till exempel det också, det här problemet med artificiell intelligens. Vi har en gigantisk teknisk utveckling, civil sådan. Det är väldigt nyttigt för er som är läkare inom medicinen till exempel. Artificiell intelligens är väldigt. Men det är också oerhört farligt när det gäller det. Och man måste samlas och prata om detta. Man måste samlas och prata om detta. Men det gör man inte. Det är nästan ingen diskussion om detta. Tack. Beatrice. Ja. Men här är jag så här. Går. Ja, mycket att säga plötsligt. Så försöker jag sortera lite. Vad som är tydligt är naturligtvis att det är väldigt lätt att vara för kärnvapennedrustning. Bara för ett förbud tills man faktiskt gör någonting åt saken. Det är då man ser att de här fina orden från kongresser och tidigare positioner puttar bli lite obekväma. Och det ser vi ju i politik. Det är ju så det är. Och det är därför vi också
satsar väldigt hårt på att väcka folkrörelser om det här och påminner Kerstin om att vår SIFO-undersökning visar att 93% av centerpartistiska väljare vill att Sverige ska göra det. Så vi kommer definitivt att jobba med det i kongress också. Där och väcka uppmärksamhet runt det. Men en av de grejer som jag absolut vill poängtera är att det finns jätteutmaningar för NPT. Och om NPT, och framförallt för NPT som leder till en kärnvapenfri värld som vi är överens är målet. Men hotet mot NPT och att det ska leda till en värld utan kärnvapen är inte de som inte vill ha kärnvapen. Och de som vill förbjuda kärnvapen. Det är de som moderniserar sina kärnvapenarsenaler. De som drar sig ur Iran-avtalet, det är INF. De som upprustar och skaffar fler kärnvapen. De som utvecklar nya typer av kärnvapen. De som hotar med att förgöra hela länder med kärnvapen just nu. Och de som ökar rollen för kärnvapen i deras säkerhetsdoktriner. Där ligger hotet mot NPT. Inte de länder som aldrig vill ha, inneha, utveckla eller använda kärnvapen. De är inget hot mot NPT. Och det är ganska intressant att nu med Kerstin att vi vet vilken egen ö där de goda finns. Om vi vill inte vara på den sidan där de goda är, vad vill vi egentligen vara? Och jag tycker att det här är verkligen en sån här väldigt konkret grej. På andra frågor där Sverige har en väldigt stark roll, som till exempel mänskliga rättigheter. Vi bygger inte broar till Saudiarabien genom att kompromissa om våra mänskliga rättigheter. Vi påverkar dem genom att hålla stark på vår position och visa vad som är rätt och fel och vad som vi inte accepterar. Att säkerhetspolitik och mänskliga rättigheter är inte alltid samma sak. Men jag håller med att svensk säkerhet går först. Men hotet från kärnvapen är ett enormt hot mot svensk säkerhet. Det är oerhört stort. Och att vi ska underlätta för kärnvapenstaterna, som är de som försöker stoppa det här avtalet mest. Det är deras arbete som gör det här mycket svårare. Att vi ska underlätta för dem och göra som de vill. Jag såg amerikanska diplomater som är väldigt mycket mot förbudet applådera den här rapporten. Trumps administration blev jättenöjda med den svenska rapporten. Det var jättebra. Så jag tror att det här verkligen är en fokusfråga. Liksom, att, vi kan liksom inte bara titta och hävda att de här länderna som är med har andra förutsättningar. Alla länder har säkerhetspolitiska utmaningar. Och att vi då ska argumentera att man skulle behöva kärnvapen i framtiden eller att vi behöver gå med i en allians där kärnvapen ska användas. Och jag är inte säkert att vi inte ska gå med i en allians, men att vi inte ska vara med och använda kärnvapen. Det här förbudet är inte ett hinder för att gå med i NATO. Det är förbudet är hinder av att delta i att använda massförstörelsevapen mot civila, bryta mot Genèvekonventionerna, bryta mot mänskliga rättigheter, krigslagar. Det är ingenting Sverige ska göra. Kerstin? Ja, så nu går jag. Men det är klart att Sverige tolkar och olika tolkar. Det ser ni ju här. Vi är fyra personer här och det finns tre olika tolkningar. Sverige kan tolka som man vill, men vi bygger samarbete, vi bygger säkerhet tillsammans med andra som också tolkar som de vill. Och det är de som också måste ta hänsyn till. Ökar vi eller minskar vi deras osäkerhet, trygghet? Är det så att vi bygger, vi har ju haft utgångspunkt när vi samarbetar med Finland till exempel nu, så är det ju för att kraft att kunna få en verifikation och att det sker på ett så att säga, balanserat sätt. Vi vill inte sitta i en situation där vi är utan möjligheter att försvara oss. Och det finns ryska kärnvapen som används när Putin känner för det i hot eller annan. Vi har en sits i Västeuropa som skulle kunna vara att vi har bara ryska eller nordkoreanska kärnvapen kvar. Det är inte en väg framåt, så vi måste ha en ordning som gör en kallade stabil nedrustning. Det var ju det som också fanns med INF-avtalet. Att man skulle gemensamt verifierbart. Och den bilden, jag tycker ju för sig att det låter bra att man behöver vidga, för Kina är ju en ny spelare.
Och det finns andra av de stora aktörerna som bygger upp. Men man måste hitta system som gör att det blir steg framåt. För det skapar ju trygghet också för övriga. Sen har vi då nya vapensystem som också nämndes, som artificiell intelligens och annat. Och det är klart att det kommer också att spela in. Okej, tack. Beatrice, vill du kommentera? Ja, bara kort om just Ukraina, för det är något som vi har väldigt ofta i sådana, kolla på Ukraina. Hade de minst hållit kärnvapen så hade jag också det invaderade. Det är också en annan grej att hävda. Vi vet inte alls hur situationen hade sett ut idag om Ukraina hade valt att behålla Sovjets vapen. Jag är inte säker på att Ryssland hade bara sagt okej, visst. Det hade kunnat leda till krig, det hade kunnat leda till kärnvapenkrig. Och Ukraina kanske inte hade funnits idag. Man kan inte bara spekulera. Och det blir ju väldigt lätt att det hamnar i en argumentation som då hävdar att de hade varit säkrare med kärnvapen. Och om vi tror att Ukraina hade varit säkrare med kärnvapen, varför är vi ens med i NPT? Varför tror vi ens på nedrustning och en värld utan kärnvapen om vi tror att länder är säkrare med kärnvapen? Jag tror att det är det som är också problemet när jag börjar tillbaka till det här, att många av de här som är för nedrustning är emot förbudet. Och jag vill syna den luften lite, för jag tror inte att de egentligen är så för nedrustning som de säger att de är. De är för nedrustning så länge de får ha vapen kvar. Och det är som NATO till exempel som har sin doktrin, och även i USA. Vi är för nedrustning, men vi kommer ha kärnvapen så länge kärnvapen finns. Och steg för steg, de här stegen, utmanar aldrig rätten att ha, använda och hota kärnvapen. Och det är det som är så unikt med förbudet. Att det på något sätt synar bluffen. Man kan inte nedrusta och tycker att det är otroligt viktigt för säkerhet att ha dem samtidigt. De två grejerna går inte riktigt ihop. Och det är det man försöker göra med steg på steg. Att man försöker nedrusta ett vapen som man samtidigt säger är otroligt viktigt för ens egen säkerhet. Det är därför vi har fastnat med steg på steg. Det är därför vi inte tar några steg. Det måste komma en, att man avser sig en rätten att med massförstörelsevapen hota med massmörda civila. Det är inte någonting som man bygger säkerhet på. Tack! Ibland är det bra att vara lite äldre. Så tillvida att jag har varit med, och många av oss i publiken har varit med under den perioden mot slutet av kalla kriget, då 85% av kärnvapnen rustades ner. Och det skedde genom stora demonstrationer, ja, men också genom förtroende och samarbete. Och jag var på en konferens i Korea där vi diskuterade vad gör vi nu? Där den australiensiske förre utrikesministern, socialdemokraten Gareth Evans, var med, och han sa att vi kommer inte vidare om inte ledarna börjar prata med varandra, som de gör till exempel nu i Korea. Men vi måste ha den nivån också med. Och det var det som vi hade från Gorbachevs tillträde. Jag var med 83-84, vi hade en nästan kanske lika farligare situation än vi har nu. Och alla sa att det kommer inte hända någonting positivt. Några år senare så hade vi INF-avtalet. Och jag vill inte utesluta att vi kan komma tillbaka dit. Men jag tror inte att vi kommer tillbaka om vi inte har förtroende. Någon form av förtroende. Och att vi ändå respekterar de som har hotföreställningar och försöker sätta oss in i deras situation. Det som är bra med min utredning, och säga någonting, one man product eller något sånt där, det är en person, det är det som är bra. Du kan inte göra UD ansvarig för min utredning, det är precis min. Och är det svepskäl, så är det mina svepskäl. Det är ingen annan som ska hållas ansvarig för det. Det finns ingen som har stått bakom mig och sagt att du måste skriva så här för att undvika något. Utan jag ger er möjligheten att formulera motargument, att fokusera era motargument här. Och det är det som jag tycker kändes bra att göra, och att jag vågade göra det relativt öppet, så att jag faktiskt har provocerat en hel del av er att tycka till, va?
det, men jag ska bara säga, det här med förtroende är jag helt övertygad att det måste finnas där. Därmed också frågan om verifikation. Alva Myrdal säger i Thomas Junters bok, som du kanske verkligen rekommenderar, hans fantastiska bok om bomben, den svenska bomben. Man kan inte skriva på vilket dokument som helst. Man måste titta så att det verkligen håller, det säger hon om NPT. Och en sak hon var orolig från början med NPT, det var just verifikationen. Vi dröjde ända fram till att Rolf och Hans Blix och andra jobbade under 90-talet på att få fram tillräckligt förrän det började bli trovärdigt. Det tar aldrig slut. För förbjuder man utveckling av kärnvapen, då talar man om artificiell intelligens och annat. Det är en helt completely new ballgame, så att säga. Så min poäng här är att kraven på att få det här fungera ökar hela tiden. Och vi måste faktiskt tala om det här för att komma vidare. Tack. Jag tänkte ställa en följdfråga till dig, Lars-Erik. För utredningen den tar ju i mångt och mycket fasta på risker och hinder för en anslutning till konventionen. Men jag skulle vilja höra vad du ser för risker med att inte ansluta sig till konventionen. Jag är djupt oroad över kartan. Alltså att hela norra halvklotet i princip, med undantag för Sydöstasien, hamnar utanför konventionen. Därför måste den, det är inte frågan om den svenska anslutningen här, utan det är att ändra, och jag tror att man skulle faktiskt, en skicklig draftare skulle kunna skriva en halv sida och få in de nödvändiga förändringar som krävs för att göra det här till ett bra avtal. Det vill säga koppla det bindande till NPT och verifikation och så vidare. Ha övergångsbestämmelser för de som behöver tid för att ställa om sina säkerhetsarrangemang och så vidare. Det är inga jättemycket texter. Man jobbar i 4 veckor. Nog ska man väl orka med att jobba några veckor till för att göra det här till ett bra avtal. Och innan man har gjort det så tycker inte jag att Sverige ska släppa sin kritik. Okej, tack. Är det några fler i panelen som vill kommentera Beatrice? Då tar jag pratar. Jag kommer få en fråga alldeles strax. Jag kommer släppa in publiken alldeles strax. Jag kan prata jättemycket. Jag ska bara snabbt, just det här med omställning och norra halvklotet. Ja, alltså norra halvklotet är ju länder som är beredda på att använda kärnvapen. De i sina säkerhetspolitiska doktriner så är de bästa länder, det är ju de alltså, västländerna mest. Och så våra andra som är beredda att massmörda civila som en säkerhetspolitisk strategi. Så det är ju de länderna som är problemet. Och om vi inte skriver på så är vi problemet. Och det har ju också jättemycket att göra med ett kolonialt världssystem. Liksom. Titta på vilka länder det är som tar sig makten och anser att de är de rationella och de som är ansvarsfulla med de här vapnen, medan länder i andra delar av världen skulle vara oansvariga med de här vapnen. Så det är ju tydligt vilka länder det är som är problemet. Och sen just med att ställa om sig, det finns ju inget tvång i NATO att man måste använda kärnvapen. Man måste delta i kärnvapen. NATO-medlemmar har ju olika juridiska avtal om vapen i andra vapen. Och kärnvapendoktrinen är ju faktiskt inte juridiskt bindande. Det är fullt möjligt för ett NATO-land att skriva på det här och säga vi kommer inte begära kärnvapen att användas i vårt land. Det är fullt möjligt. Och vi har ju NATO-land som har, för vi har ett NATO-land som initierar hela processen. Med ett i Norge när deras arbetarpartiet styrde. Vi har ett land som Spanien där socialdemokratiska regeringen har sagt att de ska skriva på avtalet. Det är ett annat land. De har inte gjort det nu, men de har sagt det var en del av regeringsöverenskommelsen och budgetet från förhandlare. Och det finns väldigt mycket olika. Vi har en statsminister i Island till exempel som själv vill skriva på. Så det finns ju mycket rörelse naturligtvis och det händer grejer. Och om det är någonting vi kan alla komma överens om just nu är att vi har ingen aning om vad vi gör om ett år i de här frågorna. Alltså just nu så förändras saker väldigt, väldigt snabbt. Men jag är övertygad om att fortsätta hota med kärnvapen för alltid kommer leda till att kärnvapen används. Och det är det som är den sista utgångspunkten. Tack. Kerstin, vill du säga något eller?
tolkade jag dig fel? Alltså det är klart att det här med vilka länder som finns med. Jag noterar att påvestolen har ratificerat. Och det är ju en stat i staten då i så fall. Men det är ju länder som inte är våra samarbetsländer. Och det är någonting som är viktigt att fundera på. Och när man pratar, jag har ju hört våra europeiska kollegor. Jag har europeiska kollegor som är och har varit riktigt bekymrade. Det är klart att det är finns partier och det finns företrädare som tycker att man ska göra det. Men jag hör många som är klart bekymrade för om Sverige skulle välja att gå den här vägen. Också för EU-samarbetet. Därför att EUs arbete, och då pratar vi inte bara om ISP och den typen av frågor att pröva den inre marknaden som är öppen för mycket många produkter och annat. Utan det är ju också så att det finns en hel del samarbeten när det gäller försvarssidan som många har tagit fransmännen då, de är ju väldigt tydliga och säger att ni kan inte i princip skriva under. För det vore en omöjlighet för oss i flera fall då, att samarbeta. Och Frankrike är en viktig aktör också i EU-sammanhang. Tack, Beatrice, vill du kommentera det? Ja, bara två punkter. En faktagrej, att när du säger att länder som vi säger inte samarbetar med, jag har inte skrivit på. Sverige var medlem i New Agenda Coalition. Det var där Sverige drev sin medlemspolitik 2000, vi har Henrik Sander här, han vet det väldigt väl. De länderna, förutom Egypten, som är i sin situation idag, alltså inget förebildsland för Sverige tycker jag. Alla de länderna har skrivit på. Jag menar nu inte i nedrustningsdiskussionen här. Okay. Jag menade samarbete som vi bygger gemensam säkerhet runt. För det är ju där det handlar om. Men jag tycker att det klargör att de länder som Sverige samarbetar med i nedrustningssammanhang har skrivit på det här nedrustningsavtalet. Och sen kommentaren om att länder som Frankrike, de länder som kritiserar är ju länder som då är involverade i planen att använda massförstörelsevapen. Det är de länder som kritiserar det här avtalet, inte länder som står utanför det. Och ett land som Frankrike till exempel kan säga att det skadar Sverige. Men då undrar jag, gör vi de här förbjudna grejerna? Är vi delaktiga i användande, utveckling, innehav av kärnvapen? Vi är inte det idag. Sverige gör inte de förbjudna aktiviteterna idag. Så om vi kan samarbeta med USA, Frankrike, Storbritannien och hela EU nu, så ska inte det förändra någonting när vi skriver på det här avtalet. Det ska vara samma sak. Vi deltar inte i kärnvapenanvändande i planer och förberedelser för det. Och om vi gör det så känns det som att svenska folket borde veta det. Det tror jag inte är uppfattningen i svensk allmänhet att vi deltar i kärnvapenanvändande i planer för det. Ja, Lars-Erik, jag gissar att du har djupt i det här. Nej, jag vill bara gå tillbaka till NATO därför att om jag får det så ska jag bara säga en sak, och det är att vi har en grundprincip i Europa som vi kom överens om vid Helsingforsmötet redan 1975. Och det är att vi väntar respekt för vår egen säkerhetspolitiska linje och från andra mot att vi respekterar andras säkerhetspolitiska linje. Huvuddelen av Europas länder hotar inte. De är offer för hot. De är utsatta för hot. För kärnvapenhot. Jag skulle inte vilja påstå att ett land som Sydkorea hotar någon. De är utsatta för hot. Det är det enda jag säger i min utredning. Att jag kan inte förstå hur vi kan kräva att de här länderna, balter och andra, som är utsatta för hot, ska innan kärnvapenstaterna gör någonting som helst, utan ens, de är inte ens med i konventionen, innan de har gjort någonting alls, så ska de säga till att vi ska inte ha någon skydd, tack. Jag tycker det är orimligt. Tycker det är samma sak om Nordkorea och Iran? Ska de också ha exakt samma argumentation? Jag talar om icke-kärnvapenstater. Iran. Just det. Iran har icke-kärnvapen. Iran har inte kärnvapen, och jag, när jag tänker på Iran så tänker jag på Iranavtalet.
Vad är din fråga? Du sa att de ska inte behöva skriva på det här avtalet för alla kärnvapenägare, just det? Nej, jag säger inte det. Jag säger att de ska ha in i den här konventionen det som medlemmarna föreslog. Nämligen tid för dem att ställa om. Precis som vi ger tid i avtalet för kärnvapenstaterna att nedrusta om de går med. Så måste ju de som är utsatta för hot också få tid att ställa om till det. Det är ungefär som i Sverige när vi talar om omställning från militär till civil produktion. Vi åkte ut i landet under Inga Thorssons tid och Maj-Britts tid och pratade om detta. Självklart alla fackliga organisationer sa till oss, vi behöver tid för att ställa om. Det är väl så enkelt är det. Okej, jag kommer alldeles strax släppa in publiken. Jag ska bara vilja kort till Olle. Du pratade ju om att du helst inte pratar om det här eftersom det ännu inte finns något du kan berätta. Men du var också inne på hur processen kommer se ut framöver. Jag kan tänka mig att det finns personer i rummet som känner att så här, men ska det bara stå still? Så att om du kan, dels får du gärna berätta vad som kommer hända exakt nu och också hur människor kan bidra. För att det efterfrågar Lars-Erik också. Inspel och kritik och dräddade synpunkter på det här. Det var toppen. Tack. Ja, processen är den att det är en remiss. Hörs jag? Ja. Det är en remisstid nu som pågår fram till april. Och under hela den tiden så skickas ju rapporten ut för åsikter från civilsamhället, från myndigheter, från näringslivet, alla möjliga intressenter är välkomna att komma med sina synpunkter på den här utredningen och vad som borde göras. Så det vet jag att hela fredsrörelsen kommer att vara superaktiva i det här och göra det. Det pågår ju också in i partierna, så pågår det ju ett folkrörelsearbete kring det här också, där vi diskuterar de här sakerna och väger för och emot och lyssnar noga på vad Lars-Erik säger och vad Beatrice säger och så vidare. Socialdemokraterna har ju en partikongress i mars. Ja, visst. Jag menar, vi har högt i tak och långt i dörren. Man är välkommen att föra fram sina synpunkter på alla möjliga. Man kan till och med starta nya föreningar kan man. Det finns alla möjliga sätt att föra fram sina åsikter. Och det är bra, vi behöver diskutera de här sakerna. Och jag välkomnar verkligen den här diskussionen omkring kärnvapenfrågan i största allmänhet. Jag tycker det är lite synd att, ja nu är temat för den här kvällen just den här konventionen, men jag tycker generellt att vi behöver ha en debatt vidare omkring nedrustning. Och det är ju så att Sverige har ju sedan många år arbetat brett i nedrustningsfrågan och det ska vi fortsätta göra alldeles oavsett hur det blir med den här konventionen och dess tillträde. Så måste vi fortsätta jobba för att rädda det som räddas kan i Iranavtalet. Att vara med och medla mellan, i Nordkorea-konflikten. Att se till att INF-avtalet på något vis kan räddas. Och vara aktiv på alla möjliga plan. Och där har ju vi en stolt och fin tradition. Och duktiga diplomater som jobbar hela tiden. Vi måste väcka opinion på hela nedrustningsområdet och inte bara säga, och jag säger inte att någon här säger det, men du får inte framstå som att det här är den enda vägen framåt och det är do or die och är det så, utan vi måste se till att ha fler ägg i våra korg, tror jag. Okej, tack så mycket. Tack så mycket. Okej, han är så bara. Och jag som möjligtvis inte levde tidigt 70-tal och sådär, men har ändå en långt dokumenterad historia för just Svenska Freds som ju under 50-talet vände en väldigt långt gångna planer på att skaffa kärnvapen. Så att som ni flera är inne på, åsikter svänger och uppfattningar förändras, men opinion går också att förändra väldigt mycket mer. Så det är väl också ett medskick kanske från civilsamhället till publiken. Nu kommer jag släppa in frågor. Gunnar är mickhållare. Han sitter på raden längst fram.
Jag tror han kommer ge första frågan till Tarja. Jag skulle rekommendera dig att ta 3 och 3 eftersom det är många som får svika till 8. Ja, om det är okej för paneldeltagarna att få 3 frågor i taget. Men också ni som ställer frågor korta, koncisa. Jag vill låta vår finska gäst få första ordet. Finska gäst. Och säg gärna om det är någon specifik person ni ställer frågan till också när ni ställer den. Är den här på? Nej. Nej. Ja. Nej, den är på. Det är en sån där som du pratar igång kanske. Okej. Okay. Hösten. Nej. Tala nära bara. Jaha. Tala 2-3 centimeter ifrån. Närmare. Och så vinklar jag. Det är lite olika tolkningar. Kan det höras nu? Nej. Gå fram till den mycket. Yes. Har det kommer en mikrofon flygande nu till dig. Okej. Jaha, du stängde av den. Jag säger tack till den här möjligheten att som finsk representant tala här. Och jag säger som Lars-Erik att som forskare tillknuten till SIPRI så talar jag alltså inte alls med SIPRI-ord. Jag har varit ordförande för det finska fredsförbundet länge. Och jag har också suttit med i alla de finska kommittéer under de sista åren som har utrett finsk säkerhet och försvar. Och jag tycker det är intressant på det här sättet som man har använt här. Har kommit väldigt mycket fram det här grannländerna som argument för att Sverige inte ska skriva under. Och min fråga egentligen går till Lars-Erik. Alltså det sättet som du använder grannländerna som argument, alltså dels de grannländer som är NATO-länder, det är liksom bra att Sverige inte skriver under för att de inte hinner kanske omställa sig. Och så i förhållande till Finland så säger du att Finland är ju inte NATO-medlem och vi upplever heller inte några kärnvapenhot. Och egentligen Finland är det land som man skulle tro med den långa gränsen till Ryssland också med kärnvapen på den andra sidan att vi skulle ha liksom angst i förhållande till kärnvapen. Men det har vi inte. Och finska folket egentligen, majoriteten, inte vill vara med i NATO. Så det sättet du använder Finland också där du säger att liksom för Finland ska Sverige inte skriva under. Men när man så talar om klarhet i svensk säkerhetspolitik, om man ska vara tydlig, är det inte väldigt otydligt att man säger på den ena sidan till NATO-grannländer att Sverige skriver inte under på grund av er. Och så säger man till en icke-NATO-land som är grannland också, vi skriver inte under på grund av er. Så i den här frågan kan Sveriges sak också bli Finlands. Men jag vill gärna att du utdjupar den här diskussionen om grannländernas roll i den här situationen. Och jag vill gärna referera den här frågan är ju någonting som kräver ledarskap. Och jag uppfattar din utredning som endast Sverige i alla fall inte vara ledare i den här frågan. Vi vill dra oss tillbaka, vi har kanske haft och har fortfarande en väldigt god renommé i att tala om kärnvapenfrågor, men vi drar oss tillbaka. Och så säger vi att NPT ska stärkas. Och jag tycker det är väldigt svårt att se hur NPT stärks när vi ser på att allt det som händer med kärnvapenområdet och att i NPT finns faktiskt en legalt bindande krav om att nedrusta. Men om man inte via så protester utifrån förstärker det här avtalet. Hur ska man då göra det? Det var som min andra fråga till dig, Lars-Erik. Tack så mycket. Det är ogörligt när 20 viftar och ser vem som är en tiondel före den andra. Den enda metoden att få det här att fungera är att vi går framifrån och ner och ni kommer in så småningom. Vi börjar med den här damen och sen är det Eva Walde. Jag är med i panelen sen.
Och jag skulle fråga, Beatrice har sagt, och jag har hört det förut, att 8 av 10 tillfrågade i en SIFO-undersökning säger att de vill att Sverige ska skriva under det här kärnvapenförbudet. Och då undrar jag, politiker, hur stämmer ni till det? Tack så mycket! Okej, och Eva Walder som fram till nyligen har varit nedrustningsambassadör när de här förhandlingarna började. Ja, tack. Och om du tillåter, Agnes, ett par kommentarer och sen fråga. När Sverige inledde den här förhandlingen så hade vi egentligen 3 huvudkriterier som vi ville skulle vara uppfyllda. Det första var att normen mot kärnvapen, alltså normen mot innehav och användning av kärnvapen, skulle stärkas. Det andra var att det skulle vara ett avtal som kunde åtnjuta respekt i det internationella samfundet, också hos dem som inte var förtjusta i förhandlingen. Och det tredje var att det inte skulle innebära egentligen några nya förpliktelser för Sverige, eftersom vi redan är kärnvapenfritt och med i NPT. Sen gick det ju då inte så bra. Jag var ju chefsförhandlare, så jag får väl delvis ta på mig det, även om det var många faktorer som spelade in. Men jag tycker då, om man tittar på resultatet, så tycker jag att normen har den stärkts. Jag kanske, och kanske det kommer att bli än mer så på sikt, blev det ett avtal som åtnjuter respekt också hos de som inte har för avsikt att gå med i avtalet? Nej, det tycker jag inte, därför att avtalet blev inte så bra som vi hade önskat. Och nummer 3 då, förpliktelserna, tycker jag blev allt för tunga, allt för otydliga. Och att varför ska vi ta på så många förpliktelser när kärnvapenstaterna liksom inte behöver göra någonting? Men sen tycker jag att Lars-Erik, att du har gjort en väldigt gedigen och hederlig utredning. Men det är 2 områden där jag är lite mer tveksam. Och det första är då att du väljer att tolka konventionen väldigt brett. Jag hade nog föredragit att vi hade gjort en mer restriktiv tolkning av konventionen. Det hade också gjort det lättare, tror jag, för oss att så småningom kanske skriva under. Nu är det mycket svårare. Det andra är då de antaganden du gör om vad andra länder tycker. Och där tycker jag att det är ganska självklart att de som är emot det här avtalet målar upp ett helvete om vi skulle underteckna och ratificera. Alltså, varför skulle de inte göra det? Men jag tror ju att det är så att det inte är av altruistiska skäl som de här länderna idag samarbetar med oss och vill ha ett förstärkt samarbete, utan det är för att det är samarbetet utgör en ömsesidig nytta. Jag tror att de här länderna skulle reagera negativt, men kanske inte så negativt som du tror i din utredning. Men alltså, this is anybody's guess. Det är väldigt svårt att veta a priori, men jag är inte lika säker som du är. Så 2 frågor var det där inbäddat. Tack så mycket. Då fick vi en sammanfattande 5 frågor för er att besvara. Och vi börjar med Lars-Erik. Den första frågan är just kring otydligheten i att säga såväl NATO som Finland. Ja, den frågan. Alltså, Finland är en demokrati och det finns olika uppfattningar i Finland. Det vet vi eftersom ni har till exempel refererat Finlands utrikesutskott som har gjort ett uttalande. Jag vet vad du tycker. Vi har haft andra som är med på tidigare nätverksmöten. Så jag respekterar det. De jag har talat med har i första hand varit naturligtvis som officiella företrädarna för Finland. En av dem har yttrat sig på Twitter. Det är den tidigare Stockholmsambassadören Viinanen, som är Finlands nedrustningsambassadör, som säger på Twitter att han min blygsamhet förbjuder mig att säga vad han säger om utredningen, men han säger i huvudsak bra, ska jag säga. Men han säger att vi har läst utredningen och instämmer i slutsatserna. Det är den finska reaktionen som man får anse vara relativt officiell.
Sen, vad är det jag säger om Finland? Jo, det är viktigt att säga att jag har inte lagt ord i Finlands mun. Jag säger att det är för Sverige, i våra säkerhetspolitiska samarbete med Finland som vi bedriver trilateralt med USA, som vi bedriver multilateralt med NATO och multilateralt med EU, så kommer det vara problematiskt för oss att förlora. Vi förlorar gemensam styrka vårt samarbete med Finland med de här olika, i de här olika sammanhangen, om vi är med och Finland inte är med. Det är bara det. Jag har inte gjort några andra konstateringar om detta. Så att full respekt för Finlands suveränitet och egna, jag inte först lägga något ord. När det gäller, ska jag ta Evas också? Ja, alltså jag har väldigt stor respekt för det här samarbetsargumentet som jag vet fler här i salen har, att andra har förbaskat mig stort intresse av att vi samarbetar med dem. Därför är jag något försiktig, tycker jag nog själv, i utredningen om detta. Jag ser att eftersom NATO till exempel är en konsensus, det är en krävs enhällighet i NATO för att fatta beslut om olika samarbeten. Om bara någon enda NATO-medlem är tveksam om man ska fortsätta utvidga samarbete med Sverige, så kan det bli problem om man känner en ovilja att göra det. Och vi vet ju till exempel att våra goda vänner i Österrike har problem genast, redan genom att de har haft det här problem med Turkiet om utvidgningen, så har det lett till svårigheter. Då är det som våra NATO-diplomater säger, och det finns en tidigare NATO-ambassadör här från Sverige, att det är frågan om vad vi vill. Om svenska politiker, regering och riksdag anser att vi ska utvidga våra samarbeten för att rationalisera, till exempel minska, öka den militära förmågan genom att göra mer rationellt. Ja, då har vi en önskan att utvidga samarbetet, och då kan det bli svårare att göra det om man inte har samma goda relationer med NATO. Det är det ena. Och det andra med konventionens bredd, ja, du kan ha rätt möjlighet, men det var min tolkning. Och det får andra komma då under remissbehandling med en annan bedömning av hur konventionen bör tolkas. Vi har vårt eget tolkningsföreträde, och jag kan absolut inte vara den enda som gör det. Beatrice. Jag vill bara plocka upp de tre poängerna som Eva tog upp, som har Sveriges som mål med förhandlingarna, och att jag håller ju med, är inte med hennes så negativa perspektiv på det. Jag tycker att Norden har stärkts. Det var tillåtet att vara med i en allians och hota med kärnvapen och inneha kärnvapen för kärnvapenstaterna. Det har varit normen att vi har den här dubbla, det är okej, men det är inte okej, men det är okej för några och men det är inte okej för de andra. Det har ju varit NPT på något sätt. Så det här stärks ju normen. Sen har ju inte avtalet trätt i kraft, så det är ju svårt att säga. Alltså det måste ju bli juridiskt bindande när 50 länder har ratificerat, vilket kommer komma. Så det är ju svårt att ställa det kravet så här tidigt. Men själva texten i avtalet, som jag hoppas att det är det ni avgjorde beslutet på, är ju naturligtvis en mycket starkare norm mot kärnvapen. Respekt för avtalet. Jag tycker att det här avtalet är ett väldigt bra avtal. Det håller upp mot de andra förbuden mot massförstörelsevapen och de andra förbuden mot andra vapen som jag menar är fullskala civila. Sen, folk som hatar förbudet och vill ha kärnvapen tycker ju inte om det. Nej, de respekterar inte det. Och det har inte att göra med att det är något fel på texten, utan det är för att de inte vill att kärnvapen ska vara stigmatiserade. De tycker om sina kärnvapen och vill behålla dem. Så de kommer alltid att argumentera att det är fel. Och det är där jag vill att Sverige ska undvika att stödja de argumenten. Och sen, inga nya förpliktelser. Det är både lustigt att höra att man vill inte ha några nya förpliktelser, men det får inte bara vara ett abstrakt avtal. Det måste ju, så det är klart att det kommer att finnas förpliktelser i ett internationellt avtal. Men Sverige deltar faktiskt inte med aktiviteterna nu, så det ska inte vara några sådana större grejer. Och sen med pressen, bara en poäng. Man kan inte göra någonting när andra människor hotar med sådana här saker. Det är väldigt svårt att veta vad de ska göra. Men bara som en liten anekdot, i höstas
så la Ecuador fram en resolution i Världshälsoorganisationen som uppmuntrade till amning. Och USA svarade med att hota att dra in militär hjälp till Ecuador för att få bort den här resolutionen. Så det här är ju en strategi och en grej som USA gör och även andra länder. Vi vet att det finns många länder som har skrivit på avtalet som har ett nära militärt samarbete med NATO eller med USA eller med andra kärnvapenstater. Och det har gått alldeles utmärkt. Jag tror också, som många, att det är mycket, mycket snack, men att det är i deras intresse. Och igen, om Sverige inte gör de här grejerna just nu, så går ju samarbetet alldeles utmärkt just nu. Så det ska inte vara något. Ja, då har vi den sista frågan som har riktat till politikerna angående det starka opinionsstödet. 8 av 10. Ja, 8 av 10 svenskar svarar ja på frågan, ska Sverige skriva under ett förbud som ett avtal som förbjuder alla kärnvapen? Det här förbjuder. Ja, ja, visst. Och det förvånar mig inte. Det visar bara på den starka tradition av fredsvilja och nedrustning som finns och som arbetats upp under generationer. Men det är ju inte så att den frågan skickades ut och de här människorna fick Lars-Eriks bibba att läsa och skuggutredningen att läsa och gick på ett seminarium och lyssnade på för och emot och sen bestämde sig för det. Och de fick den frågan rakt upp och ner, och det tycker jag är rimligt att man svarar ja på den frågan. Det förvånar mig nästan att det är 2 av 10 som svarar nej på den frågan. Men det är klart att folklig opinion är viktigt när vi ska fatta beslut om saker. Det är klart att det är. Tack, Kerstin. Ja, som sagt, det är en opinionsundersökning och det bygger, jag delar bedömningen att vi har en stark tradition utav nedrustning i Sverige. Vi har ett stort stöd för en kärnvapenfri värld. Och det tror jag att vi alla är medvetna om och försöker jobba. Men diskussionen är ju naturligtvis djupare än så, och vi låter ju inte en opinionsundersökning hantera svensk säkerhetspolitik, för det här handlar ju, som vi ser det, ytterst om svensk säkerhet. Och det är en viktig debatt, och jag hoppas att den debatten ska fortsätta. Vi hade ju önskat att vi hade haft en debatt om svensk säkerhetspolitik som hade varit djupare än vad vi har idag. Och vi hade som sagt 2 andra, både Bertelman och Bringéus utredning hade hjälpt till. Om de hade skickats ut, så hade vi haft kanske en mer fördjupad diskussion om svensk säkerhetspolitik. Och jag hoppas att vi kommer att få det också efter att Försvarsberedningen har presenterat sitt slutbetänkande i maj. För det är klart att det påverkar. Tack, då har vi Gabriella längst bak som fångar upp 3 frågor där. Ska vi ta 3 till och röra oss? Men när du är igång där bak och samlar upp frågor. Jaha, ska vi peka ut 3 så slipper jag... Gabriella har mikrofonen, så du kan slå dig ner igen. Thomas Hoppen, jag är forskare. Kan vi få bak den? Kolla, jag kommer med den här. Ni har tystat så har ni. Thomas Hoppen heter jag är forskare. Och sitter en hel del nedrustningsfrågor i min forskning. Jag tycker det är jätteintressant att lyssna. Jag skrev den här boken som Lars-Erik Lundgren. Okej, då så här. Jag känner igen mycket av argumenten i rummet idag bland paneldeltagarna från 50-talets debatt. När Sverige skulle vara på väg att skaffa egna kärnvapen. Där regeringspartiet Socialdemokraterna var splittrade. Den borgerliga oppositionen var delvis för, men också lite splittrad. Och då var det ledande argumentet, i denna situation så funkar det inte att bygga en säkerhetspolitisk struktur där kärnvapen kan försvinna från dagordningen. Så att länder som Sverige, Schweiz, Västtyskland och en rad andra stater initierade kärnvapenforskning i syfte att skaffa kärnvapen. Men sen vände det. I 1960-talet så var det allt färre stater som drömde om kärnvapen. Men det här kom inte gratis. Det kom efter långa, långa
långa diskussioner i länderna, i internationella forum. Och Kerstin Lundgren säger att nedrustning görs bäst i nuvarande strukturer. Problemet är att den strukturen som vi förespråkar kanske inte fungerar idag. Den fungerade på 60, 70, 80-talet. Men idag är vi på väg in i en situation som upplevdes ut i 50-talet. Vi är på väg in i en ny kapprustning. Där INF-avtalet är på väg att sägas upp av Ryssland och USA. Och då funkar inte de här strukturerna. Och hela idén med konventionen är just att man köper inte nedrustningsdelet för att citera alla myror. Det är det som vi ska diskutera. Jag tycker att ni alla missar poängen med konventionen. Ingen realistisk bedömare drömmer om att det är en kärnvapenfri värld om ett par år. Inte ens det. Kanske kommer det dröja jättelänge. Utan det är ju på det sättet att idén är att sätta press på kärnvapenstrategin. Att komma ut sin låsning. För de kommer inte klara det själva. Det vet vi historiskt sett. När Test Ban Treaty kom 1963 så var det andra som pressade Sovjetunionen och USA. När NPT började diskuteras 1961, initiativet kom inte från Sovjetunionen eller USA. Det kom från Irland och Sverige och en rad andra stater. Så att om vi nu ska bara tro att det är säkerhetspolitik som räddar oss, då tycker jag, framförallt Kerstin, men kanske också Olle, vad är alternativen? Vad är alternativen till den här kommissionen? Tack! Försök tala högst 2 centimeter ifrån mikrofonen så vi alla hör. Den hörs alldeles inte. Vi kommer om en liten stund kanske. Har den en omknapp där? Ja, här. Då har ni mig. Jasmine Posse heter jag. Jag är ledamot i riksdagen för Vänsterpartiet och även biståndspolitisk talesperson. Och som ni säkert redan vet så tycker vi i Vänsterpartiet att vi ska skriva på det här kärnvapenförbudet. Och en anledning till detta är att vi i Vänsterpartiet menar att civilsamhället, som har en väldigt central roll i demokratiska system och för den demokratiska utvecklingen, och det civilsamhället som fungerar som en vakthund och visselblåsare när det går åt fel håll. Och det har vi ju märkt att det har gjort nu med kärnvapen, när det rustas upp och blir mer och mer. Och det är ju nu då som civilsamhället faktiskt har agerat och tagit fram det här kärnvapenförbudet. Och då är det ju viktigt att vi lyssnar på civilsamhället. Och det är därför som jag har 2 frågor. Och de är väldigt olika. Den ena är till Beatrice och den andra är till Lars-Erik. Och då tänker jag, Beatrice, hur ska ni i civilsamhället få partierna att lyssna på civilsamhället och följa det deras väljarkår faktiskt vill ska hända? Hur ska ni i civilsamhället lyckas få dem att lyssna till er? Vad är det för nya saker ni behöver göra för att det ska hända? Och till Lars-Erik, hur ser du på det arbete som civilsamhället faktiskt har lagt ner på att ta fram det här kärnvapenförbudet och på den kritik som de nu riktar mot den här rapporten? Tack så mycket! Ska vi få en sista fråga också? Skicka med. Hallå, jag heter Lars Johansson. Jag är inte med i något parti, jag är vanligt övrig. Möjligen en viss meddelande kan ha sin plats. Jag är före detta centerpartist. Min fråga är till enmansutredaren. När man som jag då kanske inte är så inläst på hela utredningen, så får jag för mig ändå att grundpunkten för din utredning, det är: ska vi ha full anslutning till NATO, ja eller nej? Och om man då ska läsa en enmansutredare som enligt eget utsago har varit fullt fri att skriva sin utredning, är det ganska intressant att få svar på den frågan. Är du för eller emot svensk NATO-anslutning? Okej, tack så mycket. Då tycker jag att vi börjar med den första frågan som jag gissar ställt till alla tre utom Beatrice, som är vad alternativet till konventionen.
kan börja med Kerstin. Och försök gärna få med kort, för vi börjar få begränsat om tid. Ja. Absolut, jag ska bara konstatera det att jag har inte givit upp om NPT. Jag har inte givit upp om de multilaterala strukturerna. Jag har inte givit upp om FN heller. FNs säkerhetsråd med hela den struktur som gäller är ju baserad på just de fem erkända kärnvapenstaterna. Och det är klart att det är någonting som vi har att gilla eller ogilla. Vi försöker påverka på lite olika sätt här också för att förändra maktstrukturer. Men vi vill inte ge upp. Vi värnar FN-systemet, vi värnar säkerhetsrådet och dess roll att tolka folkrätten. Och det är naturligtvis så att vi vill jobba vidare med NPT. Och jag tycker det vore trist om vi får en debatt om nedrustning där vi dömer ut NPT och de gemensamma strukturer som vi ändå har enats om. För att säga att det är kärnvapenförbudet som nu gäller och fokusera all kraft på det. För då tror jag att vi kommer att gå väldigt fel fram. Nu är det Olle. Jag uppfattar att Thomas Jonsson sa att NPT fungerade inte, att systemet inte längre var i, att det fungerade i dagsläget. Det var en gammal modell. Okej, håller vi oss rum i publiken och låter dem i panelen svara på frågorna. Olle. Ja, i stort sett så håller jag med Kerstin att jag tycker att man, det behöver inte vara antingen eller, det måste alltid vara både och. Och det resonemang jag hade om att inte lägga, att man måste ha flera ägg i sin korg. Därför att Thomas Jonter och jag, vi var på, och Kerstin, vi var på NPT 2015 i New York. Det var ingen upplyftande övning direkt. Så det är klart att det finns utmaningar där, men frånträda det och ge upp hoppet om det, det tror jag vore en farlig väg fram. Jag kanske tycker mig väldigt illa. Det var absolut inte min poäng. Självklart att den struktur som vi har idag har tjänat oss väl. Då gäller min poäng. Men den är inte tillräckligt stark för att se an de utmaningar vi står inför. Med tanke på vad jag sa. Att både Ryssland och USA är på väg att säga upp i NF-avtalet. Man är på väg att bygga en ny generation av kärnvapen som ska vara operationella. Och detta kommer sannolikt öka risken för spridning av kärnvapen. Och i det läget så bör Sverige fråga sig, hur kan vi bäst bidra utifrån den geopolitiska situationen med kapprustning som är hängande över oss? Och då menar jag att det här är ett sätt, kommissionen, och det kommer inte leda till kärnvapennedrustning inom kort. Kanske inte ens decennier. Men att det är ett sätt att sätta press på kärnvapenmakterna att komma tillbaka till en anda som kanske fanns på 80-talet där de nedrustade. Men det tar drivs på. Det är så. Tack så mycket för det tydligandet. Och det är ju därför som mitt parti och den regering som jag är representant för, det som jag står bakom, har ställt sig bakom det humanitära initiativet som har gått med i det här, som tycker att det är en intressant väg framåt. Och det är därför vi nu så noggrant undersöker möjligheterna att gå fram i det här. Vore vi mindre intresserade av det här, då skulle vi göra som andra partier har gjort och säga nej, men det här är ingenting, det är inget bra, det kan vi kasta i papperskorgen redan innan utredningar är gjorda. Så jag tycker att det här är en intressant väg framåt. Okej, tack. Nu kommer jag komprimera frågan här lite. Så Beatrice, du får din fråga kring civilsamhället. Hur ska civilsamhället få partierna att lyssna och följa väljaropinionen? Ja, och jag kommer vara jättejobbig för att svara lite på det andra. Ja, men det är okej. Du får komprimera. Så irriterande när man har event, så får jag göra det här. Men jag tycker att naturligtvis, innan någon fortsätter, NPT är jätteviktigt och det kommer alltså kvarstå, och det är ett av de viktigaste instrumenten vi har för att förhindra icke-spridning, förhindra spridning av kärnvapen. Men jag tycker det är viktigt bara att erkänna att NPT har inte nedrustat ett enda kärnvapen. Det är inte i NPT som nedrustningen faktiskt sker. Det är bara ramen för vad vi förväntar oss att kärnvapenstaterna ska göra på sin egen hand. De har nedrustat genom startavtalen och på bilaterala sätt. Och det tror jag är viktigt. Jag tror att det är där poängen är också, att man måste komplettera här med mer press
Vi måste, kärnvapenstaterna vill inte göra sig om sina kärnvapen. De vill behålla dem. Det är ganska tydligt. Alltså, vi kan inte tvinga dem. Vad vi måste göra är att skapa det i deras intresse att nedrusta. Och det gör vi genom att skriva på förbudet och att trycka på en ny norm som inte accepterar och inte ursäktar deras beteende. Så hur får vi då att politikerna att lyssna? Som jag har hört många säga här, väldigt många i Sverige som är för det här. Jag tror att det är så enkelt som att säga ja eller nej till kärnvapen. Och jag tror att allmänheten, bara för att de inte har läst den här rapporten, betyder inte att de inte förstår eller att de inte har all fakta. Jag tror att det är faktiskt en ganska enkel fråga för de flesta. Och det måste vi i civilsamhället använda. Vad vi måste göra är verkligen att informera att det här händer. Hotet är tillbaka. Jag tror att folk har börjat förstå de senaste 2 åren att det faktiskt, kärnvapen är faktiskt kvar. Många är av uppfattningen att det är ett problem som har löst. Det var det inte. Så verkligen att gå ut med konkret fakta om förbudet. Motarbeta alla felaktigheter. Och ge folk det självförtroendet de behöver för att kräva av sina politiker. Och sen måste vi naturligtvis mobilisera den opinion som finns. 8 av 10 stöder att Sverige ska skriva på förbud. Men jag tror inte att de pressar politikerna tillräckligt mycket. Så vi måste ut på lokal nivå, på kongresser och jobba med, inte bara med politiska partier men också intresseorganisationer, fackföreningar, yrkesgrupper. Att alla känner att den de är och vad de representerar skulle kunna tillföra någonting i den här debatten. Och det är någonting som ICAN och våra partnerorganisationer här i Sverige jobbar med jättemycket. Att få folk att känna att deras åsikt här spelar roll. Och det är det som vi försöker påverka så mycket som möjligt. Att faktiskt vi kan göra skillnad. När man tänker på det här avtalet är mot. Alltså, de försöker stoppa det här avtalet. De absolut mäktigaste i hela världen. Rikaste, mest militärmäktiga säkerhetsrådet. Har försökt att stoppa den här processen hela vägen. Och aktivister har fått det att hända ändå. Och det ger oss ett otroligt självförtroende. Jag är helt övertygad att Sverige kommer att skriva på. Det kanske tar lite tid, men de kommer att skriva på. Ja, det var ett bra slutord från mig. Då har vi en sista fråga innan vi stänger den samordning som var riktad till dig, Lars-Erik, som handlade om hur du ser på det arbete som civilsamhället har lagt med på att ta fram konventionen som att identifiera. Får jag först göra lite reklam då, att det finns i det här huset ett nätverk som jobbar med OSSE. Och det finns rätt många här i rummet som jobbar med det. Och jag kan säga att är det någonting vi jobbat med, och några av oss har jobbat med i 30 år eller mer, så är det att stärka civilsamhällets roll. Det är själva grundbulten för ett demokratiskt samhälle. Och det ska vi vara oerhört tacksamma att vi kan sitta här öppet och tala utan att vara rädda för någonting. Det är det första. Så det är jag har varit med faktiskt själv och är med nu när det gäller vapenhandelsfördraget som med Safe World jobbar för lobbying där och har jobbat med minröjningsfrågorna under många år. Och jag vet att utan civilsamhällets insatser hade det inte lyckats att komma så långt som man i alla fall har gjort. Det är oerhört viktigt att komma ihåg. Och jag vill också dra en lans för det humanitära initiativet. Oerhört viktiga arbete som Röda Korset gör. Och jag citerar Kellenberg i utredningen. Det gäller att skydda det humanitära initiativet. När det gäller pressen på kärnvapenmakterna hinner vi inte prata om det nu. Men jag vill göra reklam för ett möte på UI den 21. Då Thomas och några av oss andra kommer vara med och debattera vidare just i de frågorna. Så kom gärna dit. Då fortsätter debatten där. Och sen är min privata uppfattning om NATO fullständigt ointressant för er. Men jag ska gärna ta om det när jag är bara en privatperson. Jag kan säga så mycket att jag har inga som helst svårigheter att identifiera mig med den politik som jag har varit instruerad att utföra utredning utifrån. Okej, stort tack. Tack för att ni kom och jag tyckte det var bra med att titta att det finns som hade det grundbulten att vi varit del av det demokratiska samtalet allihop och att det går att förändra saker. Så tack för idag!